Hej igen! Då börjar vi närma oss slutet i teorin för Basic Safety. Både grundkurs och fortbildningskurs ska beröra detta om personlig säkerhet och ansvar. Och jag kommer att prata om fatigue nu, sömn och vilotider när vi jobbar till sjöss. Vikten av att sova ordentligt och vilka regler som gäller kring att vila när vi jobbar till sjöss. Fatigue på engelska heter det. Och varför pratar vi om detta? Ja, kanske på grund av olyckor som denna. Det här är ju bara ett exempel av massor av olyckor som förmodligen beror på att man var utmattad och trött och somnade på vakt. Bakom mig här så ser du en röd farledsboj. Den är tänkt att vara på fartygets andra sida. Nu är den ju på fartygets styrbordssida och tanken är att den ska vara på fartygets babordssida för att inte gå på grund. Det här skedde tidigt en morgon och man hade ordinarie besättning såklart ombord plus lots dessutom. Och ändå så lyckas man gå på grund. Det är inte speciellt långt kvar för det här fartygets resa. Destinationen ligger, man ser hamnen ifrån den här platsen som vi ser på bilden. Så det går att paddla eller ro, eller är man duktig simmare så kan man till och med simma sista biten. Det var inga, vad jag vet, personskador eller allvarliga händelser, men fartyget satt fast. Och förmodligen, som sagt, beror på att man var utmattad och trött och somnade på vakt. Och det är därför som vi ska prata lite grann om sömn till att börja med. För att sömn är det viktiga. Reglerna pratar om vilotid och det ska vi avsluta med. Men det är jätteviktigt att vi sover bra ett antal timmar varje dygn för att orka med morgondagen och för att må bra i överlag. Vår kropp är utvecklad sedan långt tillbaks och den är van. Den har fått lära sig en gång i tiden att utsätta sig för påfrestningar. Det var på den tiden när vi bodde på savannen och var tvungna att jaga för att inte bli uppätna av, för att överleva och hålla oss vid liv, att inte bli uppäten av någon annan levande varelse på den där savannen. Så idag vet vi att det är jätteviktigt att vi sover. Vi är byggda som sagt för att klara påfrestningar, men efter en sån påfrestning så måste vi vila innan vi orkar med en ny påfrestning. Och den kraftfulla återhämtningen den får vi när vi sover. Så hur vi orkar med morgondagen är helt beroende på hur vi sover i natt. Vi ska prata om sömn. Och det finns massor utav sömnforskning, både nationell och internationell sömnforskning. Den här sömnforskaren skrivit väldigt mycket på National Geographic. Nu är det ett tag sedan jag kollar på deras hemsida. Det är inte säkert att det finns kvar längre. Men visst ligger det någonting i det här. Vi sover ju en tredjedel av vårt liv. Så någonting bra måste väl ändå vara med att sova. Varför skulle vi annars sova bort så mycket utav vårt liv? Och idag så vet man väldigt mycket om vad som händer när vi sover. Man kan till och med mäta sömnen. Man får sova på ett form av laboratorium eller någon vårdinrättning och sen så kopplas man upp, man mäter sömnen, man får massa sladdar kopplade på kroppen och man övervakas också med filmkameror. Så idag vet vi att vi sover i cykler och under en natt så gör vi ungefär 4-6 sömncykler liknande det vi ser på bilden här. Och den här bilden kommer från en artikel i Läkartidningen som professor Torbjörn Åkerstedt har skrivit. Han är numera professor emeritus. Så om du, precis som jag, tycker det här är spännande med sömn och vill lära dig mer så skriv ner det namnet och sök på YouTube eller på andra ställen ska du se att det finns massor av material från honom och andra sömnforskare. Väldigt spännande. Man kan som sagt mäta sömnen och nu är du förhoppningsvis i stadie 0, fullt vaken. När det är dags att sova, nu gäller det att du är trött och det är dags att sova, så tar det ungefär 20 minuter så är du nere i den här djupa sömnen som kallas för slow wave sleep. Det som är nummer 3 och 4 på den här uppställningen. Det är den djupa sömnen, slow wave sleep, som är jätteviktig för att du ska orka med morgondagen. Och kroppen är smart. Så när kroppen känner att nu är det dags att sova så kommer den prioritera den djupa sömnen. Men efter ett tag så kommer vi pendla upp till en ganska ytlig sömn. Den kallas för Rapid Eye Movement, REM. Och här är egentligen hela kroppen igång förutom, hela kroppen är igång men du sover.
När vi är i den djupa sömnen, så kallas för slow wave sleep, så är hela kroppen på sparlåga. Det kommer en bild alldeles strax, ska du se vad som händer i kroppen. Vi stannar i den ytliga sömnen ett kort ögonblick och sen går vi in i en ny sån här sömncykel. Men till djup sömn då. Men den djupa sömnen, den här gången så stannar vi inte lika länge i den djupa sömnen, utan vi pendlar upp till rapid eye movement, alltså den ytliga sömnen, efter ett tag. Och så gör vi en tredje, kanske en fjärde. Men sen kommer kroppen känna att den är återhämtad. Och då ser du på slutet här, den fjärde och femte sömncykeln på den här uppställningen, den går ju inte ner i den här djupa sömnen, utan vi vänder på stadie 2 som utgör bassömnen. Ungefär halva tiden om du sover så utgörs av bassömnen. Och den här djupa sömnen är jätteviktig för att du ska orka med morgondagen. Den ytliga sömnen, den vet man också nu. När jag säger ytlig sömn så menar jag rapid eye movement. REM-sömnen. Den vet man också nu att den har en väldigt stor betydelse. Den är viktig för kreativt tänkande, skapande, problemlösning, sådana saker. Och därför så måste du ha den ytliga sömnen också. Lite fakta. Jag tror jag sa det mesta. Kroppen är som sagt smart, den kommer prioritera den djupa sömnen inledningsvis i början av din sömn. Så att utifrån den här uppställningen så är det viktigt att du får en sammanhängande sömn. Och här är forskarna lite, det skiljer sig lite grann. Torbjörn Åkerstedt här, han pratar om i sina föreläsningar om någonstans mellan 5,5-6 timmars sammanhängande sömn. Det är nog för att vi ska få full återhämtning. Det är mycket värre om du har en lång period och du får egentligen sova hur mycket du vill, men varje timme så blir du väckt. Hela tiden så är det någonting som stör dig och du kommer aldrig ner i den här djupa sömnen och får den här kraftfulla återhämtningen. Och det är mycket sämre än att få en kortare period med sammanhängande sömn. Här är vad som händer i kroppen när vi sover. Hela centrala nervsystemet involveras. Nu ser jag ämnesomsättningen, blodtryck, andningsfrekvens, hjärtfrekvens, kroppstemperatur, muskelspänning. Allting avtar och minskar till sparlåga. Går på verkligen sparlåga på minsta möjliga. Och idag i samhället så är det många människor som känner stress. Och stress är så väldigt stort och vitt begrepp. Det är ju någonting som gör att vi känner obehag. Ett klassiskt exempel är att det är alldeles för mycket att göra, men tiden som finns för att lösa alla problem som måste göras, allt som måste göras, är inte tillräcklig och det kan utvecklas till att man känner stress. Men det är bara ett exempel, det finns ju massor av exempel. Och det som händer i våra kroppar när vi känner den här stressen, det här obehaget, det är att kroppstemperaturen ökar och vår ämnesomsättning, den ökar också. Och för att vi ska sova bra så krävs precis tvärtom. Vi måste komma ner i kroppstemperatur och vi måste komma ner i ämnesomsättning. Så genom att sova bra så kan du dämpa det här obehaget från stressen. Men samtidigt så gör stressen det svårare för dig att somna. Och det handlar om att egentligen inte sänka kroppstemperaturen så väldigt mycket. En sömnforskare som också är expert och rådgivare till Svenska Olympiska Kommittén som ger sömnråd till alla svenska olympier. I sina föreläsningar, och han har även gjort tv-program, så pratar man om att det gäller att få ner ungefär kroppstemperaturen i hjärnan ungefär 0,5 grad, så kommer du sova bättre. Så det är det man menar med att vi behöver sänka kroppstemperaturen. Under sömnen så hålls också blodsockernivån på en hög nivå. Det är lite vad som händer i kroppen när vi sover. En sak som forskarna är lite oense om jag är inte säker på att de är oense, men när jag som läser olika forskarrapporter och tittar på olika forskares föreläsning så är de inte helt överens om man kan gå i sömnen eller inte. Du känner kanske någon som går i sömnen eller gör det själv, och då är det svårt att säga att man inte kan gå i sömnen. Men jag tror att det handlar lite grann om hur man definierar sömnen här. För i den djupa sömnen som vi tittar på inledningsvis, slow wave sleep, så är ju, som du ser på bilden nu, hela kroppen på sparlåga och du har inga muskler som egentligen är igång och funkar. Det har du i den ytliga sömnen, rapid eye movement däremot. Så kanske är det så att om man går i sömnen så är man i den ytliga sömnen, men man är ändå så pass
sömnig och trött så att man upplevs som sovandes. Nåväl, vi släpper det. Huruvida man kan gå i sömn eller inte, det är inte jätteviktigt här. För snart 20 år sedan så gjorde Totalförsvarets forskningsinstitut en studie på besättningar på marinens olika fartyg. Man ville kolla hur dygnsscheman påverkar trötthet och utmattning ombord. Klassiskt är att man byter kanske klockan 6 på kvällen och så 6 på natten och så 6 på morgonen igen. Man går 6 timmars vakter. Är det bästa eller varför gör man så? Ja, det visar sig att det var ju inte det bästa, utan det handlar om att dela upp de mörka timmarna på ett bättre sätt. Det gör att vi blir mindre trötta utav dygnsrytm och schemaläggning, alltså på vaktgående personal som delar upp dygnets timmar i olika arbetsperioder. Och den vänstra stapeln här, den som går med såna här kurviga former, den vi har här borta. Den är för att ta reda på din vakenhetsnivå. Det finns ett exempel där inledningsvis. Du ser att klockan är 1 på natten och du har varit vaken i 16 timmar. Ja, då ligger du på en kritisk vakenhetsnivå ifall du inte noterar dig själv och känner i din kropp att du ligger på att du är ganska trött och har svårt att hålla dig vaken. Så det är så hur man kan använda den. Och den som är bakom mig här, den kan man använda för att ta reda på hur mycket jag måste sova, sammanhängande sömn för att komma tillbaka till full vakenhet. Så exemplet här visar att klockan är 7 på morgonen och du har varit vaken i 24 timmar. Då måste du sova ungefär 5,5 timmar för att komma tillbaka till full vakenhet. Och då ska det vara 5,5 timmars sammanhängande sömn. Jag tyckte de där var rätt kul, så jag tog med dem i den här föreläsningen. Jag har aldrig använt dem i praktiken. Men det stödjer också det här att man vet väldigt mycket om sömnen och vad som krävs för att vi ska sova bra och må bra. Sömnbrist och funktionsförmåga. Ja, först och främst så ser man väldigt tydliga samband mellan att sova dåligt och sjukdomar längre fram. Det finns säkerställda samband, vetenskapligt säkerställda samband mellan att sova dåligt och åldersdiabetes till exempel. Övervikt, hjärt- och kärlsjukdomar, Alzheimers, flera olika sjukdomar som man kan drabbas av om man sover dåligt i livet. Hur länge du har varit vaken? Ja, det brukar jag ställa den frågan när eleverna och jag är i samma rum. Det blir svårare nu när vi kör den här varianten av utbildning då. Men många brukar vittna om man jobbat till sjöss och varit vaken i kanske 36 timmar, 48 timmar. Svenska forskare inom sömn har sett att när man tar bort 24 timmars sömn från... Du får inte sova på 24 timmar. Då ser man att det händer samma saker i hjärnan som om du får en hjärnskada. Det bildas någonting som kallas för markörer i hjärnan. Det är ett form av protein. Och samma markörer bildas som sagt när du får en hjärnskada. Dock så är det inte i samma nivåer efter 24 timmars utan sömn. När du har varit vaken riktigt länge så börjar du hallucinera och du har jättesvårt att hålla dig vaken. Du sitter och nickar till hela tiden så fort du sätter dig och eller inte rör på dig. Jag har varit vaken i 96 timmar. Det var en gång när jag jobbade i Försvarsmakten. Jag har en bakgrund i Försvarsmakten och för att där gör man en övning som kallas för övning amfibie. Och där var vi vakna i 96 timmar. Då börjar man hallucinera på slutet. Man ser saker som inte finns och man får för sig att det står folk och tittar på dig och man blir inte någon säker person. Så att det är ingenting att rekommenderas. Och som sagt, sömnforskare i Sverige har sett att efter 24 timmar utan sömn så påverkas din hjärna på ett väldigt negativt sätt. Man kan också väldigt tydligt, det här har andra forskare gjort och jag tror att Sjöfartshögskolan, Linnéuniversitetet i Kalmar har varit inblandad också i sådana här projekt där man testar prestation och reaktionsförmåga hos människor. Man jämför reaktionsförmågan till exempel precis när du har vaknat då, när du har sovit och sen 24 timmar senare utan att du har sovit. Och då ser man att man försämrar reaktionsförmågan väldigt
markant. Man försämrar faktiskt reaktionsförmågan ungefär lika mycket som om du har 0,6 eller 0,7 promille alkohol i blodet, har jag för mig. Så håll inte vaken, det är inte bra, det är skadligt för din hjärna. Se till och få dina timmars vila, sömn ska jag säga, varje dygn. Hur mycket sömn vi behöver? Ja, men det är väldigt mycket individuella variationer. Torbjörn Åkerstedt säger i en av sina föreläsningar att från det vi fyller 5 år tills vi fyller 85 år så sover vi ungefär lika mycket per dygn. Dock kanske vi över åren där delar upp sömnen på olika sätt. Vi kanske sover sammanhängande i lite yngre ålder och sen så kanske vi sover kortare men fler gånger i äldre. Det som skiljer dock, det är hur vakna vi känner oss efter. Man pratar om vakenheten. Hur pigg är man efter man har sovit? Den skiljer sig. Men som sagt, själva sömnlängden, den är ungefär densamma. Från det att du fyller 5 tills du fyller 85. Hur mycket sömn man behöver, det är inte helt säkerställt. Om du sover 6 timmar sammanhängande varje dygn, mår bra av det, sköter ditt jobb på ett ypperligt sätt, så har vi ju inget problem. Och då är 6 timmar ett bra riktvärde för dig då. Man tror att runt 7 timmar är ett bra riktvärde. Man lät en grupp människor tillbringa 14 timmar i ett perfekt rum för att sova. Man behövde inte ställa någon klocka, eller man skulle inte ställa någon klocka rättare sagt. Och det visade sig att efter ett tag så svängde kroppen in sig på ungefär 8 timmar och 20 minuter. Det var så lång tid som kroppen själv valde att sova och vakna sen efter 8 timmar ungefär 20 minuter utan att någon klocka ringde eller alarm gick igång. Så 8 timmar kanske är ett bra riktmärke, men idag så sover många människor kortare än så. 6-7 timmar kanske är mer normalt. Och som sagt, forskarna menar att ner mot 5,5-6 timmars sammanhängande sömn så får du full vakenhet. Och som jag sa tidigare, undvik att få störningar i sömnen. Det ger betydligt sämre vakenhet och du kommer inte alls vara så pigg och fräsch och på din arbetsplats efter en sån natt. Vad krävs då för att vi ska sova bra? Ja, det ska vara tyst, det ska vara mörkt. Våra ögon registrerar ljus, skickar information till ett litet centrum i hjärnan. Alltså det registrerar ljuset. Så det som går till det här lilla centrumet, det är om det är mörkt eller ljust ute. Så när kroppen märker, eller ögonen egentligen då, märker att det blir mörkt ute, då skickas det signaler till det här centrumet i hjärnan som på svenska kallas för dygnsrytmcentrum. Och därifrån skickas ännu mer en signal vidare till ett betydligt större centrum som talar om för kroppen att vi ska utsöndra melatonin, vilket är ett sömnmedel. Så då blir man trött. Så att vara vaken när det är mörkt ute, det är att kämpa mot naturlagarna. Det är inte så vi är byggda. Vi är byggda för att sova när det är mörkt ute. Så vi är piggare på sommaren när det är ljusare och längre dagar med ljus. Och vi är tröttare på vintern. Det gör också att du ska försöka gå upp, vakna när det är ljust ute om du kan. Jag förstår att det är inte speciellt lätt när man jobbar till sjöss. Eller så är det jättelätt, det är bara ljus hela tiden och då blir det tvärtom. Om man jobbar norr om polcirkeln så kan det bli åt andra hållet då. Det blir svårt att få det här mörkret som behövs för att sova. Det får inte vara för varmt i rummet som du sover. Du ska givetvis ha en bra säng, bra kudde och allt det där. Sen får du inte ha någon stress. Det jag pratade om tidigare. Stressen påverkar din sömn och försämrar sömnen. Sen måste du också bygga upp ett behov av att sova. Det blir mycket lättare att sova när du är trött och har jobbat hårt och slitit. Så bygg upp ett behov av att sova så att du somnar snabbt. Och det kan du göra genom att arbeta. Och så fysisk aktivitet är jättebra. Träningspass på något sätt. Någon idrott eller på gymmet eller något sånt där. Om du är hungrig så kanske du vaknar. Så ät något lätt innan du går och lägger dig. Så att du inte vaknar på grund av hunger. Försök få regelbundna tider. Det är ju inte jättelätt när man jobbar till sjöss. Där man har rullande schema. Och kanske till och med passerar tidszoner så att man får justera klockan också mitt uppe i alltihop. Som jag sa, försök få dagsljus vid uppvaknandet.
Om ni roterar arbetspassen så försök att rotera med ut så att du alltid jobbar ett senare arbetspass. Och regelbunden fysisk aktivitet, det är bra av så många anledningar, inte minst för att sova bra. Så det rekommenderas också för att få en bra sömn. Tupplur då? Ja, där har forskarna i många år vetat att tuppluren har en effekt. Så att den är vetenskapligt bevisat, den här effekten av tuppluren. Tuppluren ska vara om 15 minuter och då får du en boost på 5-6 timmar. Och du kan alltid ta en tupplur när som helst på dygnet om du vill få en boost, om du vill känna dig piggare och fräschare. Men det är kanske dumt att ta den för sent. Ifall du vet att du ska gå och lägga dig om några timmar och sova hela natten, då kanske det är dumt att ta en tupplur sent på eftermiddagen. Det kan göra att du blir svårare att somna sen då. Idag pratar man också att en hel sömncykel ska också klassas som en tupplur. Så att, och den är väldigt bra om du har ett problem att lösa. Då tar man en längre tupplur på kanske 90 minuter så att du hinner gå igenom en hel sömncykel. Och den är bra om du behöver som sagt lösa ett problem. Så om lastrummet är knökfullt, det står 2 kollin kvar på kajen och de här måste med. Då säger man till chefen att nu ska jag gå och sova i 90 minuter och så kommer jag tillbaks med problemlösningen om 90 minuter när jag har sovit. För att när du går igenom REM-sömnen, som jag sa sedan tidigare, då löser vi problem och vi bygger upp vårt kreativt tänkande och skapande. Så tupplur rekommenderas. Det var lite om sömn och det här finns massor av forskning kring sömn, inte minst i Sverige. Tycker du om det här är spännande så googla eller använd YouTube så ska du se att du stöter på massor av material. Både svensk och internationell sömnforskning. Sen ett antal år tillbaka så har vi någonting som heter Marine Labour Convention, sjöarbetskonventionen på svenska. Här hittar vi sådana frågor som rör just våra arbetsförhållanden och levnadsförhållanden ombord. Så vilotiderna regleras i den här. Och då är det så här att det är ju aldrig en konvention i sig själv som är gällande utan det blir den nationella lagen. Så att om du jobbar på ett norskt fartyg så är det den norska tolkningen och den norska lagen utav den här konventionen. Jobbar du på ett svenskt fartyg så på motsvarande sätt den svenska lagen. Eller vad det nu är för land du jobbar på. Så att man följer konventionen men man översätter det till en egen nationell lagstiftning då. Och vilka gäller konventionen för? Ja men det är ju för, om du behöver gå basic safety, då följer du också sjöarbetskonventionen. Här ser du att det är fartyg bruttodräktighet om minst 500 och vi har även mindre fartyg som går på lite vidsträcktare fart i fartområde A till C. Så små båtar som rör sig längs i till exempel Stockholms skärgård eller Göteborgs skärgård eller väldigt nära kusten, de berörs inte av de här reglerna. Nu stod jag i vägen här märker jag. Jag backar tillbaks lite grann och så ställer jag mig här så kan du läsa där vad det står. Om du är intresserad av vilka fartyg som berörs. Men som sagt, behöver du basic safety så berörs du förmodligen med största sannolikhet av de här reglerna. Här ser du ett exempel på ur innehållsförteckningen då, i Maritime Labour Convention. Och då ser du Regulation 2.3 där, Hours of Work and Hours of Rest. Så där hittar vi regler. Och vi ska kolla på lite grann vad det står här. Först definierar man vad som menas med arbetstid och vilotid. Jag tror inte att det kanske är någon jättebekymmer att förstå vad som är vad. Sen ska man då ha, det står each member shall fix either a maximum numbers of hours of work or hours of rest. En member, det är ett medlemsland då, i International Labour Convention som har tagit fram det här dokumentet, den här internationella konventionen. Så medlem kan vara Sverige eller Norge eller något annat land då. Och då ska man då antingen reglera vilotiden eller arbetstiden. Och i Sveriges fall så har vi reglerat vilotiden
Och jag kommer på slutet här lägga in en bild också hur det ser ut på svenska fartyg. Men du får kolla hur det ser ut på det fartyget där du jobbar. Som sagt, återigen, jobbar du på ett norskt fartyg så är det den norska lagen som gäller. Och inte den svenska vilotidslagen. Men oavsett vilken lag det är och vilken nation det är så ska man uppfylla reglerna i konventionen. Nummer 3 här, den är lite märklig tycker jag. Alltså den normala arbetstiden ska baseras på en 8 timmars dag med en one day of rest per week. Du ska ha ledigt en dag i veckan och ledigt på public holidays. Ja, jag vet inte. Är det så himla roligt att vara ledig en hel dag när man ligger ute på fartyget mitt ute på en ocean? Ja, kanske. Det funkar inte riktigt så i verkligheten, tror jag. Man ska ta hänsyn till den här faran med utmattning och riskerna som finns då. Den här första bilden vi såg på fartyget som hade gått på grund av att man somnade när man körde båten. Och synnerligen viktigt då för de som är just involverade i att framföra fartyget. Secure operation of the ships. All personal som är inblandad i navigation och secure operation of the ship ska man särskilt beakta med de här reglerna då. Och här ser vi vilka regler som gäller. Antingen då om man reglerar vilotiden eller om man reglerar arbetstiden. Reglerar vi arbetstiden så får man inte jobba mer än 14 timmar på en 24 timmars period. Och på en 7 dagars period så ska du få ihop 72 timmars vila. Nej, fel av mig. Du får inte jobba mer än 72 timmar. Om man då istället reglerar vilotiden, ja men då måste du vila 10 timmar på en 24 timmars period. Och du ska få ihop 77 timmars vila på en 7 dagars period. De här 10 timmarna som du måste vila, de får delas upp i 2 perioder. Eller den perioden om 10 timmar får delas upp i 2 perioder. En period måste vara 6 timmar. Och då är det precis på gränsen. Forskarna säger att du ska vila, om du kan få ihop 5,5 timmars sammanhängande sömn så får du full återhämtning till dagen efter. Och det kan bli svårt här. Du ska ta dig till en hytt, du ska kanske byta om, ta en dusch, du skulle käka något sa vi också, du ska varva ner och så ska du komma och så ska du somna. Och så ska du vakna och kanske göra allt det där åt andra hållet också. Du måste ju klä på dig såklart och du måste kanske äta något. Det blir tufft att få ihop 5,5 timmars sammanhängande sömn och få full återhämtning. Så förhoppningsvis så jobbar du på ett fartyg där du har lite bättre sömn då. Då är en 10 timmars period bättre så att du får chans att både koppla av, varva ner, duscha, äta och dessutom få 6-7 timmars sammanhängande sömn. Det är mycket bättre. Åtminstone enligt forskarna. Sen finns det vissa undantag. Musters, alltså nödsituationer, övningar och om ni får en port state, då behöver man inte följa reglerna, då får man frångå dem. Och port staten är vad är port state? Jo men det är ett besök av myndigheter när ett fartyg ligger i en hamn, oftast då i en utländsk hamn, så kommer myndigheterna och gör en port state. Och det här är inte aviserat innan utan de kommer att knacka på och så säger de att nu är det dags för en port state och så blir det kontroll. Och den kan vara liten och den kan vara stor. De kan kolla att alla har basic safety papper ombord, alla har giltiga certifikat och läkarintyg och så vidare. De kollar självklart vilotidsjournalen, att du inte har jobbat för mycket utan att du har fått din vila. De kan också beordra en övning, de kan säga att nu brinner det i maskinrummet till exempel och så ska ni på fartyget i besättningen visa att ni kan ta hand om en sån situation. Så det är en port state control och är det riktigt illa då får inte fartyget lämna kajen förrän brister är åtgärdade. Port state. Så under de där får du göra undantag. Du behöver inte öva på vilotid. Eller, du behöver inte öva på vilotid. Jo, du ska öva och vila. Men du behöver inte öva på arbetstid, vad det jag skulle säga. Och självklart, det är väl hur logiskt och naturligt som helst att om det är en nödsituation ombord så kan man inte hävda att man ska gå och vila och sova. För då måste man lösa nödsituationen såklart.
Och sen då ska det finnas ett schema uppsatt. Så för att det här ska funka så måste man ha en planering, ett arbetsschema att följa. Och när man har jobbat så ska man skriva en journal över sin vilotid då, så att portstaten och andra kan se att ni har vilat som ni ska. Att ni inte jobbat för mycket. Slutligen då, hur ser det ut om du skulle jobba på ett svenskt fartyg? Ja, då har vi någonting som heter vilotidslagen. Och för att den ska gälla så ska du vara anställd för fartygsarbete på det här svenska fartyget. Och undantag får göras genom kollektivavtal. Jag ska också säga att även om du inte är anställd för fartygsarbete men du är vaktindelad så gäller den här lagen. Du kanske är någon form av volontärbesättning på ett större fartyg men du är vaktindelad och då gäller vilotidslagen i alla fall. Och i Sverige så har vi valt att reglera vilotiden då, så då är det 10 timmar på en 24 timmars period som du måste vila. Dock får den 10 timmarna får delas upp i 2 perioder. En period ska vara minst 6 timmar. Och på 7 dagar så ska du få ihop 77 timmars vila. Så ser den svenska vilotidslagen ut. Och vill du läsa mer i vilotidslagen och gå igenom alla föreskrifter och kapitel i den, så ser du att den heter 1998:958 och alla svenska lagar hittar vi på riksdagens hemsida. Så, det var det. Nu är vi klara med den här presentationen om utmattning, fatigue på engelska, vikten av att sova, och för att sova så måste du ha tillräckligt med vilotid på ditt fartyg. Kanske dags för lite övningsuppgifter innan du släpper detta helt och hållet. Vi ses på praktiken. Hej så länge!